Ja, ja, men... Hey, wait, Pidip, let's go for YOLO! Är det du? Hej, hej. Förmodligen inte. Hej, hej. Det där inte var på... Åh, oh, jävlar. De var inte med varandra, eller? Nej. Bakom! Fick en slå! Ja, jag slår! Fan! Fucking, du gick bredvid han. Ja, han ser ju likadant ut som dig. Ja, hej, hej och välkomna ska ni vara till Figweep på ett nytt avsnitt här av PlayerUnknown Battlegrounds. Hej ska ni vara, välkomna. Ska vi köra en YOLO direkt? Ja, bara pepp. Rätt ner till mansion gör vi en YOLO här. Är vi ensamma på mansion? Det är ju helt sinnessjukt, ja, vad som händer. Vet du vad som händer nu också? Nej. Ja, byggnaden laddade självklart inte in för mig. Som vanligt. Det är som vanligt. Nu landade jag i ett träd. Du landade i ett träd. Cut away. Oh, wow! Head up! Det fanns en option som heter cut away parachute. Det var lite cool. Jajamän, den får man när man fastnar. Det är ingen vid droppet. Nej, men vi kan ju campa droppet istället i så fall. Eller så kan du få 15 gånger sikte vid droppet. Vad ska jag med det till? Jag kan inte sikta ändå. It's true. Ska vi upp i huset här eller? Kan vi göra. Du vill inte pusha droppet. Nej, alltså? Nej, jag hatar det. Det är min egna lilla feghet. Okej. Vi kan ju alltid börja om ifall vi dör. Ja, jo. Eller om du lägger dig i sniper position och campar. Vart är droppet nu? Är det där eller? Rätt fram sydväst. Mellan sydväst och 240. Hur bra ser du dit? Jag ser dit. Okej. Okay. Cover me, I'm going in! Ja, ah, bror, på riktigt. Då får jag följa med i sådana fall. Worst case är ifall vi dör så får vi bara börja om. Ja, kontakt. Rakt fram. Vart? Dropp. Är det någon där? Ja, det var en där. Ja, där är han. Faktum har fått det. Bil. Vart? Nordöst. Kommer mot mig nu. Den stannar här utanför. Ja. Det gör den verkligen. Inte gå till attack då, bror. Nej, de går mot dig. De sticker den. Den ena är ute. Ja. Den ena är sydväst från min position. Nu kommer de mot dig. Ja, jag ser dem. Det var en. Var han vid bilen eller? Ja. Eld i hålet. Vart är han vid bilen? Eller vart är han som jag lockade? Huset, in i huset. Vad fan är han som jag knockar? Går runt någonstans. Ja, han går upp på övervåningen. Jag ser han som du knockar, tror jag. What the fuck vad han laggar? De är döda. Bra. Han hoppar. Det är en bil till förresten på 244. Ja, nej, si. Undrar vart han... han som jag knockade först tog vägen. Ja, han ligger... Jag har honom. Nej, det där är ju han som jag knockade andra gången. Jag har båda här. Du sprang dem ut eller? Ja, han som jag dödade nu. Ja. Han var här. Okej. Okay. Han hoppade ner här. Ja, det hann inte jag se. Då undrar jag vart det andra trattarna. Ja, det är det jag menar. Vart är det andra? Det laggade så fan nämligen när han hoppade ner här. Vänta, ska vi se vad stod det där? Är det get in? Här. Här, på mig. Fyra gånger skopet tar jag då. Gör det. Nej, ja. Vad är det? Nej, ingenting. Military West level 3. Fan. Den är trasig as fuck. Ja.
Det är två stycken first aid kit, kan du ta det? Ja, det är bra uppgraderingar tycker jag. Och vi ligger hyfsat bra till i cirkeln. Det gör vi. Slösa alla mina granater där för att det är coolt. Ah, ja. Granater. Tyst! Jag hörde också något. Ja. Incoming. Var det du? Nej. Då ser de oss. Nej, men de hör dig. Ja, det är tydligt. Jag tar det skydd i huset. Spring in i huset då. Och håll koll utåt. Fan, kom det ifrån? Jag ser den. Level 3 hjälm. Han kastar granat. Japp. Västerut. Jag ser han inte nu. Motorcykel västerut också. Yes. Du ser han inte nu eller? Nej, jag ser han inte. Bil kommer på väg västerut. Gör så här. Lockar till dem. Ja, bilen stannar där vid dig va? Ja, han stannar precis vid mig. Vart den här? Aj, han fick mig. Oh, fuck också. Kuling. Han med bilen var bara en snubbe. Okay. Han åkte rätt in i mig. Han har åkt rätt in i mig. Och såg mig och började skjuta på mig. Fuck också. Då undrar jag vad han med level 3 hjälm är någonstans. Ja, jag vet. Jag bara såg en level... Jag såg en granat poppa upp där. Mm. Jag tror att det där är level 3 hjälmen som var vid airdrop. Nej, det kan det... Det behöver du inte vara. Men han vet nog inte att du är i... Där teleporterar mitt lik. Han vet nog inte att du är i huset då. Jag tror inte det. Däremot så är den i huset nu då som har hyfsat bra grejer. Ja, jo. Alltså i det andra huset då, så att säga. Ja, två kills i alla fall. Det börjar trilla av folk nu. Det är nu jag är så här extra nervös. För att jag är död. Ja, nu har jag liksom ingen backup. Ingen som kan rädda mig. Du ser ju inte så mycket därifrån, det är det. När du sitter så. Du skulle egentligen satt dig. Ja, jag vet, men jag vill inte visa mitt huvud. Där åker jag en bil. Där åker en bil till. Hur iskall är nissen som har level 3 hjälm, undrar jag? Nej, jag tror att han har stuckit. Tror jag man i kyrkan? Nej, men jag sprang ju. När du sa väst så sprang jag ju ner där till väster. Och då såg jag inte han där. Och sen sköt ju han killen mig precis utanför huset där. Eller där vi i precis bottenvåningen på huset. Då borde ju han andra nissen kommit, men det gjorde han inte. Han är där! Så du ser han på övervåningen i fönstret hitterst, om du har en sniper. Ja. Jag såg han stod och hoppade där. Det fönstret var han i. Han hoppade ut. Ja, han tog bilen och stack. Inte skjut nu ifall du ska skjuta efter bilen. Inte skjut, för du sitter... Wow, det var någon annan som sköt. Åh jävlar, vad du måste be dig se. Han är där alltså. Det är säkert han med level
Och han är i det här huset tror jag. Nej, där nere. Han är nere. Dra på bursten nu bara. Vad fan skjuter han på? Bilen. Han måste ju skjuta på... Nej, han skjuter på dem på fältet någonstans. Han hör dig, Lyoto. Var han, stack han längs kanten där längs huset? Nej. Det såg ut som att han sprang där. Wow. Hej. Nu skjuter de på mig! Det var ju useless. Vet du vem som skjuter på dig? Ja, han som blev påskjuten precis. Och yep. Nu är den här också. Upp på övervåningen, Och bara kolla ifall det ligger någonting kvar på mitt... Nej, ta han! Han sticker nu, han tar en bil. Var fan fick han den bilen ifrån? Nej, vet du vad det är? Buggen. Ja! Wow, här står jag dåligt. Ja då. Ingen fan. Du måste ta lite... Red Bull och sticka. Ja, I know. Inte öppet. Absolut inte. Men jag har ju en kille i ryggen. Det är det jag vet. Ändrar jag till första person. Ja, man gör det när man står för nära saker. Ta en Red Bull till. Ge mig vingar! Ge dig lite extra fart! Så, nu får du fan även springa! Jesus, höger nu! Aj! Så, sätt in i huset där och ta en liten first aid sen. Sätt det bakom en någonting. Du har first aid, va? Jag hoppas det. Ja, där ska så. Så. Fel knapp tror jag. Japp. Gå in i inventoriet och klicka ljus istället. Fick en? Ja. Hur gör jag det alltså? Kommer det en liten bil, sen tar du en Red Bull till ifall du har den. Och så är det bara att fortsätta springa. Du, här behöver du inte vara rädd för det blåa, för att den rör sig så extremt snabbt här. Eller långsamt här. Nu kan du börja springa uppåt. Oj, det var en buggy. Han har kutat upp här. Ja. Ta trädet upp till höger där. Den kommer sluta... Ja, det var vänster där, men... Ja, jag vet. Okej, huset är på nästa kran. Okej. Ja, men... Han stod där uppe! Fan, vad rädd jag blev! Håltratt! Oj, jävlar! Oj. Vet du hur mycket score jag hade i hitpoints? Nej. 4! Ja. Jag vet inte riktigt exakt hur det funkar, hur mycket man får för en hit och så. Jag tror det är 10 hitpoints är en poäng. Tror jag. Jag har ingen aning hur det funkar. Lämna en kommentar. Ja då! Åh herregud! Alla är typ as close. Alla är typ jättemycket närmare. Whippet, jag är rädd! Jag går till poolhuset. Det gör du, ja. Oh shit. Går jag fel nu? Nej. Nu skjuts det. Oj. Aj. Jag fick precis upp ett vapen, vet du. Helvete, vet du. Jag hade en 1911. Det hade du, ja. Mm-hmm. Bara skjuts lite här och var, du. Fyff. Ta vad som helst. Ladda om bara. Nu kommer de. Nej! Slå! Åh, jag trodde 5!
Jag trodde det var fem kalibern, eller alltså det var fem skottan. Jag fick en sån god sidoträff på den där och så trodde jag hade fler skott. Så jävla illa. Nej, alltså hitpoints funkar inte så riktigt, fick jag, för jag fick 18 hitpoints nu för en träff. Ja, tänk om det är 18 hitpoints då du tog på. Kan det vara så enkelt? Att det var 18 liv på honom, eller? Ja. Vad fan? Nej, jag vet faktiskt inte. Jag vet inte. Ja. Tack så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp. Och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt imorgon i ett helt nytt avsnitt. Det gör vi faktiskt. Ja. Ha det bra! Hej! Hej då!